As you all know by now, I'm a pretty huge Nintendo fan. So when I heard that Nintendo of Sweden was going to hold a pre-launch event for the upcoming Switch console, I immediately set course for Kungsbacka, south of Gothenburg. Welcome to Bersala! Woohoo! Here I am outside Nintendo's of Sweden's HQ, aka Bergsala AB, because that's the name of the company. But their biggest thing is that they handle all distribution for Nintendo in Sweden. I am here on the Sunday, February 5th, and it's the Nintendo Switch pre-launch event. Now, because I'm a dumbass, I went here on a Saturday to queue with everyone, and it was like 400 plus people in the queue, so I stood in the queue for 5 hours. Now, today on Sunday, there's way less people, so I should have been here today to queue instead, but what are you gonna do? I had two major reasons in coming here. First of all, it was to try out the Nintendo Switch, of course. But even more so, I've never been here to Bergsala before. Ironically, I went to Nintendo's headquarters in Kyoto, Japan before I visited the one in my own country. And the people patiently waiting in line were just as excited as I was. Så vad har ni förväntningar på? Vad tror ni kommer bli bra Switch när ni får prova det? Alltså det blir kanonbra. Jättebra. Ja. Jag tror nog det kommer vara väldigt, väldigt bra. Vad vill ni spela för något där inne? Jag skulle vilja spela Zelda. Splatoon 2. Jag är väldigt spänd för att spela Zelda-spelet, så det är ungefär därför jag nog är här. Now, let's head inside. So yesterday, when I did get to play the Switch, I played Mario Kart 8 Deluxe, which was good, because Mario Kart is always good. Super Bomberman R, which I play with the little Joy-Con thing, which is a little almost too small, but the game works, and it's Bomberman. It's Bomberman is kind of always the same, but it's always decent enough, so... I noticed nobody was playing Just Dance, so they have these representatives on every station, and the woman playing Just Dance, she was all alone. How sad. I didn't get to play Zelda Breath of the Wild, unfortunately, because they had some kind of weird booking system because there were so many people. Yeah, I played 1-2 Switch, which was actually a little more impressive than I thought. But there was this thing, you had the tilt in the Joy-Con controller, and you were supposed to feel how many marbles were inside a wooden box or something. And it actually did feel like the controller had stuff in it, which was actually pretty impressive. So if they used that well, I think that could be a good thing for them. I was a little sad that I couldn't just hold the regular controllers, because the dog face that I call it, it actually, when I compared it to like my hand size, it looks sort of small, which I guess is to be expected because the Joy-Con controllers are so small. The Pro Controller, they said, will be available at launch, which it should be, because I think every self-respecting gamer will want to get that. When I played Mario Kart with the actual screen on it and everything, it felt fine. The triggers weren't, you know, triggers in that sense, they were just kind of clicky, which is a little disappointing, but it's okay. I had a good impression in general. I will definitely be picking a Switch up when it becomes available. At some point anyway, because Super Mario Odyssey is the game I really want, even though I obviously want Zelda 2. Zelda Breath of the Wild, I mean. Not Zelda 2, because that's an old game. I already have it. That's about it for me, I guess. Du har spelat Nintendo Switch första gången. Vad tyckte du? Det var bättre än vad jag hade förväntat faktiskt. Det var riktigt roligt. Väldigt glad att jag kom in idag. Fick åka hit lite tidigt, men det var kul. Ja, jag tyckte det var helt okej faktiskt. Det var bra kontroller och ja, jag tyckte att det var bra faktiskt. Och mycket bättre än jag trodde. Så jag är väldigt nöjd. Tror du att Nintendo Switch kommer bli en succé med tanke på att det har sämre hårdvara som vanligt när det gäller Nintendo konsol? Jag tror att de som är ute efter att spela Nintendo-spel kommer köpa det, vare sig det har bättre eller sämre hårdvara än de andra konsolerna. Och att generellt med just bara exklusiva titlar och speciella funktioner kommer nog kunna ta sig igenom och faktiskt bli väldigt populärt. Det beror nog på hur man tänker den. Alltså, som en handhållen tror jag att den kommer funka.
Konsolmässigt så vet jag faktiskt inte. Jag tror att det kommer vara mycket bättre än Wii U i alla fall. Jag tror det kommer funka. The Nintendo Switch is set to release in Sweden on March 3rd. Whether or not it will be a success like the Wii, or if it will even surpass the Wii U, we shall see. But one thing is for certain. Nintendo and Bergsala have been a vital part of the gaming scene in Sweden for over 30 years. And judging by the turnout in this weekend's event, that's not going to change anytime soon. Har ni spelat Nintendo-spel i allmänhet länge? Ja, jag har spelat från GameCube och uppåt, så att säga. Och jag har spelat från Nintendo 64. Vad är ert favoritspel genom tiderna? Oj. Vet jag faktiskt inte. Jag skulle nog säga Mario Kart, för man kan spela så många med det. Och, ja. Double Dash. Samma. Jag har nog spelat sen jag var väldigt, väldigt liten. Sen har jag gått till och från. Började ju med Nintendo 64. Sen spelade jag inte så mycket Nintendo-spel mer än hos kompisar förrän jag skaffade ett Wii U själv då. Så att, men jag har varit till och från där. Vilket är ditt favoritspel? Det är nog Zelda-serien. Annars är det Super Smash. Jag spelade ända sedan jag var jätteliten. Min första konsol var NES, så ja, jag älskade Nintendo ända från början. Och jag har fortsatt att göra det. Kommer ni köpa Switch när den är ute? Ja, vad säger du, Gustav? Ska du köpa Switch? Okej.